my. Isn't that that rhythm band, Mark? Wop it on the moon, all set on the rod. Evil in the morning on deck. Yeah, man. All aboard? What's his boy? That is boy. All aboard. Oh, boy, you can't ride this train. Förra året fick jag med, men inte då. Men jag fick jobbet som fantastisk presentatör. Är ni klara med förberedelserna inför jul? Ska ni baka? Ja. Ska ni laga mat? Ja. Ska ni handla presenter? Ja. Ja, det då. Ska ni krama om varandra? Ja. Yeah. Ska ni krama om varandra? Ja. Härligt. Ja. Vad ska jag säga nu då? Just det. Vi har ju en fantastisk föreställning här för er. Och jag tänkte att jag nu ska få en chans att presentera föreställningen. Ett ögonblick. Som sagt, jag är en väldigt duktig presentatör. Det behöver man en lapp. Ja. Ska vi se här. Vi ska tillfälligt flytta oss bakåt i tiden till ett vintrigt 1930-tal. Jag är inte förkyld, jag har en sån här näsa. På herrgården dit vi styr vår kosa gör sig ett sällskap beredda att fira den stundande julen. Men något är i görningen och frågan är hur kvällen kommer att sluta. Med julbord eller julbord. Mina damer och herrar, a midwinter mystery. Thank you.
Thank you.
Fönsterrutornas midvinterfrost. Liksom året gick min detektivbyrå mot sitt slut.
Ingen verkade behöva en privatdeckare längre. Jag levde på sparade tillgångar och lånad tid. Och tiden är en lånaj som inte ger uppskov. Och ändå var det jag mest hoppades på. Att julen snart skulle vara över. Jag är inte någon jultyp. Samma stund som hon kom in på mitt kontor visste jag att hon var trubbel. Vi kan tala direkt till mig. Som sagt, trubbel. Jag insåg att det inte skulle bli någon vanlig jul. Tvärtom. Mm-hmm.
ingen tvekan. Mord. Han var dödare än julstämningen på ett smådjurskrematorium. Jag såg med honom. Jag såg inte bara en misstänkt. Jag såg ett helt sällskap. Som egentligen hände den 24 december 1939. Jag behövde förstå mördaren, hur den tänkte, hur den rörde sig,
Kunde det ha varit professor Plommon i köket med giftet? Eller revolver? Eller pastor Grön med repet i Vinterträdgården. Orange, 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 orange
ljusstaken i biblioteket. Oh, they, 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 they,
överste sena. I vardagsrummet med dolken. Thank you.
ledtråden. Och jag anade vart den skulle föra mig. Jag står inte ut!
Det var uppenbart. Jag hade gjort misstaget att försöka tänka som mördaren när jag borde ha tänkt som mordoffret. Vad gör en person som verkligen inte vill fira jul? Fejkar sin egen död såklart. Mysteriet var löst. Mitt jobb här var klart. Julen var tyvärr fortfarande inte slut. Nej, men kan vi inte bara fira en riktigt trevlig jul för en gångs skull? En riktigt trevlig jul! Jul, jul, jul! Låt oss bara ha lite kul, va? Som sagt, trubbel. Så här har man kul!
var meningen att det skulle vara. Till våran allt Sandra Klack!